God morgon världen! Vad är det för datum idag? Jag vet inte och jag har ingen telefon eller någonting här som jag kan kolla på det. Det är i alla fall påsk idag. Påskdag, påskafton, I don't know. Men det är påsk! Det snör lite smått. Och det är väldigt kallt. Men det är nice ändå. Jag har nyss ätit frukost. Och det vi ska göra sen är att vi ska påskpyssla liksom hela familjen. Vi har alltid, alltså varje år så har vi alltid ett speciellt påskpyssel. Det kan vara att måla ägg. Det kan vara att vi brukar köpa så här typ grejer som man kan dekorera. Jag kan visa grejer vi gjort sen. Och sådär. Och sen blir det förstås äggjakt. Självklart. Så nu ska jag klä på mig ifrån min pyjamas. Och kolla de här tofflorna. Alltså helt seriöst. Nu har jag klätt på mig. Och för övrigt så är det så här ni kommer se mig den här veckan. När jag är på landet så då har inte jag något smink. Jag har otvättat hår, typ duschar inte. Och ser ut så här. Här är våra påskgrejer. Alltså ser ni? Ja, det är svårt att se för det är så mörkt där inne, men jag ska ta ut den så kan ni få se bättre. Och sen, när var det här? Oj, vad insåg man var. När var det här? Det var kanske för 2 år sedan. Eller 1 år sedan kanske till och med. Nej, 2 år sedan tror jag. Då gjorde vi den här. Det är typ samma princip. Då dekorerade vi ett typ renhuvud. Där. Här var vi lite mer traditionella någon gång. Och målade ägg. Ja, så de har vi också gjort någon gång. Här kan ni se bättre hur det ser ut. Alltså ögonen. Ja, det har bättrat på den lite. Typ vissa år när saker trillat av och så. Men, ja. Sådär ungefär. Jag vet vad den är. Där! Det är ju en fantastisk tradition det här. Leta påskägg. Dagens fångest. Med lite så här och lite panda. Och sen har vi lite chokladkanin och lite såna här. Och lite såna här och chips och såna här pop tattoos. Som är metallic. Och sån här L'Oreal presentkort. Sugrör. Oh snap. Oh yeah. Och pop rocks. Nu är klockan typ 3. Jag har påskpysslat hela dagen. Det var jättemysigt. Och så äter jag massa godis. Men det är väldigt mycket kvar. Så hela veckan kommer jag vara liksom försörjd med godis. Vi ska nog gå en promenad senare. För att av att äta massa godis. Plus att vi nyss åt mat. Alltså måste gå ut och gå. För att man blir så himla seg. Nu går jag då på den här promenaden. Och jag vill dela med mig av den här vackra outfiten som jag har på mig. För jag är ju så himla fashionabel när jag är här på landet. Smutsiga gympaskor och fuzzy socks. Igår så lovade jag att den här vloggen skulle bli mycket roligare. Men vi ses i alla fall imorgon igen. Så glöm inte att kolla på den vloggen. Hej då!